Hej, jag heter Tess och jag sitter här med Jessica. Vi har ju kört Windows 8 och Windows Phone ett tag nu. Mm. Men nu har det äntligen releasats liksom, så att alla kan få ta reda av det. Det kommer en massa nya devices. Har du någon favorit? Ja, Surfacen jag fick på Build. Och där fick vi även en Nokia Lumia 920. Jag är supernöjd. Mm. Jag hörde att du stod i kö i 4 timmar. Fyra timmar, precis. Vi åkte ner några dagar tidigare. Men 920, telefonen, ja. Den finns ju i massa olika färger. Jag tänkte köpa en röd faktiskt. Ja, för mig blev det en svart. Mm. Och sen kommer HTC med en massa nya telefoner i olika färger också. Jättesnygga. Det känns som att det är väldigt mycket snygg designgång. Ja. Jag är lite sugen på Lenovo Yogan också. Den är snygg. Agent... laptopen kan man säga, är lite både tablet och laptop i ett. Men jag gillar dem. Det finns ju nya plattor, det finns datorer du kan ta av skärmen och gå iväg med, och det är roligt. Mm. Du sa att du var på Build. Mm. Kan du beskriva lite vad det är? Build är Microsofts stora utvecklarkonferens. Jag tror att vi var 2 500 deltagare. Mm. De visar jättemycket nyheter, jättemycket sessioner. Vi var på campus i Microsoft Redmond, det var jätteroligt. Så där snackar de om nyheterna i Windows 8 naturligtvis, Windows Phone, ASP.NET, Azure. Hade du några favoritsessioner? Ja, om man ska göra en Windows 8-app så tycker jag att man bör se Tips for Self-Evaluating UX in Your App. Mm. Väldigt nyttig, även om man tror att man kan design så är det nyttig. För Windows Phone 8 så är det Application Model. Ja. De berättar... Man får reda på allt som är nytt. Typ, ja. Hur man jobbar med NFC. Hur man använder startskärmen och manipulerar den. Fast App Resume. Ja, precis. En favorit. Och så sen, jag har inte varit på Bild, men jag såg på en session på nätet som hette Azure Mobile Services. Ja, det är bra. Som är hur man bygger backends för sina applikationer. Så till exempel både för Windows 8, Windows Phone och för Android och iOS som man känner för det. Men det är ett väldigt snabbt sätt att göra backends. Sen var du och såg på Scott Hanselman. Ja, och John Galloway. Mm. Bleeding Edge. What's next in ASP.NET, MVC, Pata Signalar, Web API. Massa nya nyheter som kommer sen. Mm. Och jag tror att de försökte slå något rekord i hur många demos de kunde få in på den här lilla timmen. Alltså de skiftade datorer så här för att hinna med. Det var jätteroligt. När man kan ska man ju alltid försöka se Scott Hanselman. Ja. För han är ju komiker i botten. Absolut. Och deras dynamik var jätterolig. Ja, coolt. Men om man ska börja med Windows 8 eller Windows Phone-utveckling, vart går man då? Man går till microsoft.se/dev/destination. Där finns allting samlat som man behöver. Och vill man se på de här sessionerna så går man till buildwindows.com. Och där finns länkar till alla sessioner, både de vi har pratat om nu och andra.